Hej! Nu är det dags att ta kaffe. Det är en vanlig tid för mig. Normalt, eller hur? Vi var ganska långt den mest kaffedrickande nationen i världen. Nu finskar har tagit över den där nu första. Så man läser. Mycket. Alltså, vi har ju istället för att läsa allvarliga saker, vi läser så. Jävla finländare har kommit fram nu. Alltså, nu är vi den andra nationen i världen som dricker. Ja, men det är också en ganska sådär hederlig plats, andra plats i världen. Alltså, som alla andra svenskar, jag har mina rutiner. Nu, det är dags att dricka kaffe. Som på min balkong. Ja, kolla. Ja, men kolla vad de har gjort med min balkong. Och det fenomen, där ska vi diskutera i vår lokalpolitik. Så det här området är ett svartskalle område. Ett begrepp bara. Alltså vetenskapligt, alltså inte för att förolämpa någon, för att förstå vad det handlar om. Och det finns likadana områden där uppe där vi kallar, ja så sådär. Bara för exempel, white trash område. Där också gör samma sak, balkonger byts ut och bla bla. Samma standard, men inte samma attityd. Och det här ska vi lite tänka om. Fredag, halvtimme, tar bort mitt balkong, förstör allt det där, stänger dörren, försvinner. Nu jag har ingen balkong, lördag, söndag och bla bla bla. Varför kunde inte de göra det på måndag och fortsätta? Två, tre dagar, nu hela området ska sitta instängt hemma, sommar, ingen balkong. Eftersom de har planerat jobbet, kanske bekvämt, så att de gör på fredag, tar bort och förstör allt så det blir utan balkong en hel helg. Och sen börjar de på måndag. Men alltså, de bara har förstört, ingenting annat, och det tog bara halvtimme. Så jag kunde göra på måndag, eller hur? Halvtimme på måndag och sen. Men, och det är alltid så i det här området. De ska alltid planera så att de ska förstöra allt runt omkring, helgar, eller de kan förstöra något på påsk. Eller de kan komma och stänga alla fönster och så med plast och jag vet inte vad, och sen försvinna till någon semester. Och sen komma och fortsätta. Det är vanligt. Men i området där white trash bor, sånt händer aldrig. Där de planerar jobbet. Med ledningen. Pratar med folk och sen och så, den här dagen sen folk hör nej, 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 det är inte okej, ja, vi har lördag, söndag, kom på måndag. Och de vet ju att många svartskallar har inte råd att tänka. De är krigsdrabbade och flyktingar, de kan inte tänka. Och de inte ens vet att de har rätt till det att tänka. Men vi svenskar, folk som, eller svartskallar som har bott här länge, länge sen. Så, hallå, hallå, du får inte tänka att den stackaren som är inte än framme för att säga samma sak som white trash som bor där. Du ska bete sig som svin. Det är landets standard som sjunker. Det handlar inte om din attityd mot den svartskallen. Nej, landets standard sjunker. När du sänker standarden någonstans och du gör det med diskriminering. Gör inte det. Och efter en liten workshop om självbestämmande, en medborgares självbestämmande. De sa, du får inte öppna det, eftersom kolla, vi har lagt en tråd där. Om du öppnar det där, du kanske går och ramlar där. De har inte ens det. Varför? Varför? Det är farligt. Det är farligt. Barn ska absolut inte gå ut när balkongen är förstört. Och inte ens jag, men jag måste ha kaffe. Och det är viktigare. Och på balkongen, och frisk luft, det är viktigare än era varningar och lagar. Så jag kommer att bryta det här varningen. Så det betyder att gå mot. Gå mot. Bara för att få luft. Ja. Ingenting annat. Inte för att, ja. Luft. Vänner, luft. Lätt, lätt. Vi öppnar.
Och de säger, om du öppnar, vi kommer. Okej, jag öppnar och ni får göra vad ni vill. Och det är min självbestämmande. Jätteviktigt begrepp i allt, vänner. Bara när jag gör såna dumma saker som jag gör som workshop och visar, hur ska man göra när idioter kommer och säger, du får inte ha luft. Du får inte ha kaffepaus på din balkong i 2-3 dagar bara för att, ja, jag inte ens vet för att njuta av kaffe. Balkong. Ramla inte, bli försiktig, grilla inte. Tror inte att ni ska spendera här lång tid. Nej, ta er en kaffe om ni röker, rök där och försvinn instängt. Ta inte barn till sådana lägenheter, om det är så, det är många lägenheter byggs om och så. Försiktigt, ta hand om barn, försiktigt. Men om ni i en 15 minut vill röka, sluta röka också, det jag gör så småningom, bromsar ner. Men okej, kaffe, eller sitta på balkongen, ha lite luft. Säg dem, du får inte göra, tu på dem, gör workshop.